Ja men tjena tjena kompis och välkommen till ny kommentär. Det är kul att se dig igen. Jag hoppas du har en riktigt trevlig dag hittills. Vi ska snacka lite trevligheter här du och jag. Och idag blir det lite annorlunda. Istället för att det blir saker som har hänt ur mitt liv så blir det saker som jag har drömt. För jag skriver nämligen drömlogg. Jag skriver upp mina drömmar. Jag brukar drömma rätt mycket saker i vanliga fall. Och oftast komma ihåg drömmarna. Problemet är att om man inte skriver upp dem, ja då glömmer man ju dem väldigt fort va. De åker ut härifrån. Så att om man skriver ner dem sen, då kan man läsa och sen komma ihåg visuellt hur det såg ut i många fall. Jag kan inte komma ihåg visuellt för alla drömmar som jag har här står nedskrivna, men jag ska göra mitt bästa här. Så jag ska faktiskt läsa några ur de här. Och vi sätter igång. Jag har en dröm här och den drömde jag 18/8/2016. Så vi kör igång. Så jag måste läsa innan till här. 18/8 så drömde jag att jag hade födelsedag va. Men för att få mina presenter så var jag tvungen att åka jorden runt på en jävla flotte eller något uppblåsbart, det står det. Jag var ute på havet och åkte, men det var väldigt strömt så det gick fort i alla fall. Havet var mer som en bred flod. Jag funderade på att sova i skogen, men jag skippade det PGA, eller på grund av att jag inte såg någonting i mörkret. Det var ljust i början. När jag äntligen kom tillbaka så fick jag, ska vi säga, 5 stycken sådana där jäkla 3 brorsor klubbor med jordgubbsmak eller någonting. Best birthday ever! Det var även nära jul och jag fick ett antal stjärnklistermärken per dag eller någonting snurrigt dröm deluxe. Står det som kommentar i slutet. Ja, det var en rätt snurrig dröm, hörru du. Fuck yeah, klubbor. Okej, så att jag har 2 stycken sorters drömmar som är återkommande hela äkla tiden. 2 stycken saker som jag är väldigt rädd för. Det ena är datorvirus som jag är rädd som in i bara helvete för. Och jag vet inte hur det är med dig. Jag tycker att det som gör att jag blir så jäkla rädd för virus, det är att man vill inte få sin dator förstörd. För man har sparat så mycket fint. Och jag har ju säkerhetskopior på allting jag spelar in, allting jag ritar. Men man vill ändå inte bara installera om sin dator så där och på att kasta en disk och så eventuellt. Så. Och sen myror drömmer jag också återkommande mardrömmar utav, för att jag har lite fobi för dem. Vart angripet av ättermyror en gång i mitt liv. Ja, also known as rödmyror eller pissmyror eller eldmyror eller vad man vill kalla dem. De sticks, vet du, de har gadd, de där jäklarna. Det är en utav 2 sorters myror i Sverige som har gadd. Den andra skulle vara faromyror som är nyligen importerade. Never mind. Så här kommer en myrrelaterad dröm. Den här drömde jag den 18/12/2016. Så jag drömde att jag och min mor gick igenom en trång, mörk öppning i en vägg som ledde in i ett ytterst trångt rum. Så min mor sa åt mig att komma efter, men att det var myror där inne. Så jag vet inte fan varför jag kände för att komma efter då, men jag gjorde det som helst. Står det i alla fall. Jag försökte ta mig in genom öppningen, men den var trång som fan. Och den var formad som början på en Flappy Bird barn eller vad heter. Du vet att det är så här, en vägg först vid marken, sen så är det en vägg i taket istället. Jättetrångt, så han var typ tvungen att zigzacka igenom ryggbrytare. Det satt alltså en hög vägg i botten, och efter den väggen så var det en bakvänd vägg som började i taket och hade öppning i botten istället. Det var nästan omöjligt att ta sig fram, men till sist så lyckades jag komma in i det trånga rummet. Vet du, så står det, vet du fan om det var så jävla bra att komma in överhuvudtaget dock. 2 strängar och skogsmyror arbetade sig fram där inne. De gick verkligen på ett slingrigt led. När de blev för många så började kedjestampa dem. Mycket obehagligt. Och så står det inom parentes, rädd för myror confirm. Jag drömmer ju så mycket myrdrömmar så sanslöst. Jag har ju uppenbarligen fobi för dem, så att yeah. Vi kör ju på en till. Okej, här har vi en jävligt läskig dröm. Det är okänd månad och okänt datum. För att jag skrev ner den här drömmen i efterhand. Inte direkt alltså, så att jag hade inte riktigt koll på vad det var för datum här just nu. Så att det står ett frågetecken i frågetecken. Så jag visste att det var över det 10:e datumet på någon månad. Eller, ja, någonting. Nej, men vi tar om det där igen. Så här har vi en dröm som är skrivet på okänt datum, för jag skrev ner den lite senare när jag drömde den.
hade den fortfarande på minnet nämligen. För det var en så speciell dröm. Jag drömde att jag eller någon som jag tog rollen som, alltså någon som jag var i drömmen, försökte slå rekord i någon vattenrutschbana. Detta var dock världens läskigaste vattenrutschbana någonsin. För du vet, röret gick rakt in i genomgjuten vägg, vet du. Rätt in i en vägg. Och liksom genomgjuten, så att det var ju totalt liksom, det var ju bara betong, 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 betong runt omkring. Så man får rakt genom en genomgjuten vägg, så man var totalt instängd i röret då. Sen gick det neråt. Fort som fan, vet du. Sen hände det. Plums, va? Simmar man upp fort som fan. Man kom till en jävla undervattenssektion. Så jag stannade över ytan, trampa vatten förstås, och funderade. Det är omöjligt att komma upp, såklart. Väggen är genomgjuten, så det är omöjligt att slå sig ut på något vänster. Stannar jag, så drunknar jag. Men dyker jag, så riskerar jag också att drunkna. Så jag valde att simma neråt. Det var fan det enda att göra. Och jävlar vad läskigt det blev. Står jag tror fan jag höll andan i sömnen. Jag kom aldrig ut ur banan för drömmen avslutades. Men jävla obehagligt det var. Det var en av de mer spektakulära drömmarna. Och det är som är så skumt när man drömmer. Och så, man får ju alltid för sig att det är verklighet. Alltså man tror att det är verkligheten. Även fast det är väldigt förvrängt och sådär, så tror man ju att det som händer i drömmen händer än. Så att ja, sen så jag har ju drömt om jag har ju drömt 1000 jäkla datorvirusdrömmar. Alltså jag drömmer så jävla mycket om datorvirus. Men här har jag en andra. I första 2017 så drömde jag, ja det står, oh no. Oh no, drömde om virus igen. En av de värsta virusdrömmarna hittills. Alltså jag har virusfobi. Jag får ju återkomma när jag klamar drömmar. Det är helt hilarious. Jag drömde att jag hade en kompis på besök. Och vi satt och snackade i mitt rum. Sen skulle vi kolla på något flash-spel av något slag på internet. Men jag fick en pop-up i alla fall. Och jag råkade missklicka en reklam. Men ingenting hände. Ingenting hände. Inga virus. Först efter 20 minuter, vet du. Då helvetet brakade lös på datorn med 1000 pop-ups. Alltså, jag försökte... Datorn blev totalt galen, glitchad och massor med pop-ups och grejer. Så jag försökte starta en uppstartsscan. För jag tänkte, det går ju fan inte att scanna datorn när det är så här jävla mycket inferno direkt. Så jag tänkte bara, jag måste ställa in den på uppstartsscan istället så ingenting kan starta innan scannen är kvar. Så, då ska vi se här. Jag försökte starta en uppstartsscan, men det gick inte då Avast-ikonen var borta, alltså mitt virusskydd. Avast är faktiskt jävligt vattentätt. Det släpper inte in ett skit i datorn. Men Avast-ikonen var borta hur som helst, den fanns inte kvar. Så jag var tvungen att göra något tungt, va? Och ta USB-disken ur datorn. Det är så här, va, att jag visste ju... Jag kommer ihåg att jag kunde göra så när jag drömde också. För att jag lägger alla mina filmer och bilder som jag skapar. Allt sånt där lägger jag på min D-disk och min E-disk. D-disken är huvudlagring och E-disken är säkerhetskopia ifall D-disken skulle gå sönder. Och alla executables är alltid på C-disken. Så om jag skulle få något virus på, då skulle den hamna på C-disken eftersom att det är executable. Så då, om det skulle gå till helvete, så skulle jag få ta ur. Om jag inte kunde lösa, skulle jag få dra ur C-disken och byta ut den och installera på Windows på nytt. Alltså för att, ja. Så jag kom på att jag kunde göra den i drömmen. Tyvärr så hade jag ju ett litet problem här, va. För jag hade tydligen fått dra ut 3 andra C-diskar. Tänkte jag i drömmen då. Drömmen börjar ju liksom med viruset här direkt. Men jag liksom tänkte att oj, jag har ju fått dra ut 3 andra diskar nyligen. Så helvete. Och byta ut dem på kort tid. Då jag hade fått täta pop-ups med autovirus, alltså maskar heter det, datormaskar som bara tar sig in utan att man laddar ner någonting. Så det förstörde datorn, så att jag tänkte så här, hur fan ska jag kunna använda internet igen, tänkte jag, när det här fortsätter hända. Så yeah, jag vaknade 6 på morgonen just efter denna dröm. Thank God när jag fattade att jag drömde, herregud. Men jag vaknade faktiskt mitt i natten nu för att jag blev så jävla rädd av det här, så... Yeah, lite kul. Men ja, kompis, det där var lite utav mina drömmar som jag fört i min drömlogg. Finns väl kanske 30-tal drömmar totalt som står nedskrivna där.
tänker skulle göra mer i framtiden. Vi har i alla fall önskat dig en jättehärlig dag, kompis. You're the man, you're the girl, you're the best. Du får ha asbra. Och gör någonting som du tycker är trevligt nu och slappna av lite. Spela lite spel, se lite film. Ät någonting gott, drick någonting gott. Ha det bara bäst. Lämna gärna en tummen upp för att stötta serien. Du får ha asbra, kompis. Hej då.